Men en annan kallar sig pensionerad civilingenjör och han tycker att MP smiter ifrån frågan om industrins ryggrad, som han skriver. Riskerar ni inte industrijobben i Sverige med ert fundamentala kärnkraftmotstånd? Frågar han. Nej, det gör vi inte. Och det är just det som ingår i den här dealen. När vi säger att vi ska ha ett stabilt elöverskott så är det ju just för att se till att vi kan garantera att det finns el för industrin. Men el kan ju inte bara fås från kärnkraft. De här fackförbunden, Pappers till exempel, de har ju snarare varit på regeringens sida, den borgerliga regeringens sida, och sagt att det är en politik hotar jobben. Ja, det där har jag ju undrat i väldigt många år, måste jag säga. Och där så nämner du ju någonting som också gör, och som är den tydliga skiljelinjen när det gäller kärnkraften den här mandatperioden som kommer. Här har vi en regering som säger vi ska göra oss beroende inte bara av de gamla kärnkraftverken utan av 10 nya kärnkraftverk i mellan 75 och 100 år, istället för att ta de pengarna och satsa på förnybart, som är det som världen efterfrågar. Det är där den nya tekniken kommer. Det är där priserna sjunker. Det är det som är framtidens lösningar. Det är där men, vi naturligtvis ska lägga pengarna. Men där säger Maud Olofsson att det var därför hon kompromissade för att få satsning just på det förnybara. Ja, men det är ju lite naivt att tro att om man ska lägga så mycket pengar på kärnkraft att man samtidigt har lika mycket pengar att lägga på förnybart. Hon ser tecken på motsatsen. Ja, ja, hon ser tecken på allt möjligt. Men det är ju... Det är ju helt uppenbart att ska vi bygga 10 nya kärnkraftverk blir det mindre pengar över att satsa på förnybart. Intresset för forskning om förnybart kommer att minska. Och vi ser också idag, om man tittar på, man har bedömt ländernas förutsättningar för att satsa på förnybar energi, så sjunker Sverige ner där och blir ett land som blir mindre och mindre attraktivt att satsa på förnybart. Och det beror ju bland annat på kärnkraften. Nog om kärnkraft nu. Ja.